Italien ska vi få åka med Tore och titta på en Alfa Romeo från 1986. Ja, det här är ju, det var väl så att Alfa Romeo och Alfa 1 kom väl 1974 om jag minns rätt. Sedan kom 72 faktiskt. 72? Ja, men GT kom 74. Okej, okay, ja. Så kanske det var. Men den kom ju först som sedan då, fyrdörrars. Och sen kom det då en Alfetta GT. Och sen blev det då GTV så småningom med Veloce. Den här är ju också en väldigt trevlig bil i så mått att den är förefaller vara i original lackering. Och det är få ägare på den. Låga mil, den har gått mellan 8 och 9 000 mil. Och det är en 2 liters motor. Kommer ju senare en V6 som kallas för turbodödaren. Och det kommer jag ihåg från 80-talet då. När jag körde Volvo 245 som jag berättade om tidigare. Då var de fräcka grabbarna ute och körde Golf GTI, till och med Peugeot 205 GTI, Alfa och så vidare. BMW kom ju med sin cab då också på lilla 3-seriemodellen. Men jag hade ju fått barn så det var ju annat som man fick lasta i. Ja, men den är väldigt trevlig färg i kombination. Det är lite andra fälgar på den, originalfälgarna medföljer. Så att jag tycker det är en fräck liksom representant för den här GT-eran. Det var liksom lite familjesportbil var ju tanken då. Unga föräldrar, det finns ett litet baksäte, man kan sitta två små barn där också. Sportiga stolar och... Ja. Träratt, är det original tror du? Eller? Det är original, den ser ut sådär. Precis. Och 2 liters och GTV6 fanns ju parallellt. Ja, precis. Absolut. Så att det här 86 är väl en av de sista årsmodellerna. Jag tror 87 var sista årsmodellerna. Ja. Totalt. Med den här karossen. Ja, just det. Mm. När Alfettan kom 72 så var det ju... En stor grej med den det var ju det att växellådan satt bak och det gjorde att det blev en perfekt viktfördelning av 50-50. Mm. Och det gäller ju även för den här då med 2 liters motor, men däremot så är ju den med V6 lite tyngre ifrån. Mm. Så att en del hävdar ju att den här är mer agil på vägen och att det är mer ursprunglig. Så kommer jag ihåg att det var med 75-erna. Mm. Det var ju en 2 liters maskin, den gick ju nästan åka fortare med på krokvägar i alla fall. Mm. Ja, men det tycker jag. Så jag har ju kört båda typerna på senare tid och alla har väl sina förespråkare och så, men den känns väldigt lätt och lite liksom sportig känsla. Mm. Ja, GTV6 är ju fantastisk också. Absolut. Men den här motorn då som sitter i den här, det är ju en motor med rötter i 50-talet och då var det en aluminiummotor med dubbla överliggande kammaxlar. Den var ju väldigt före sin tid när den kom. Är den varmvillig? Väldigt varmvillig. Det låg ju härligt ljud i den. Och sen är det lite små detaljer där, att man har varvräknaren i centrum och hastighetsmätaren bredvid. Och det är lite så här sportkänsla i det på något sätt. Mm. Och som ni ser här på bilderna så är den ju ett väldigt fint skick. De här var ju, som många bilar, de var ju rostkänsliga. Mm. Men den här bilen verkar ju klara sig väldigt bra. Den hade väl några ägare i sin första tid. Men sen har det varit Alfa-entusiaster som har haft den. Och sköt om den. Jag tror att den är hyggligt känd i alfakretsar.